Han sa de skulle göra allt för mig, och att allt skulle ordna sig. Han var färdig och glad för mig. Gick inte att tacka nej. Han hade gått upp och sprungit, tog fram ett flashigt tillfällskatalog, la upp den på bordet. Glada diagrammen pekar upp och ska allting verka okej. Så lutar han sig bekvämt i bakstolen där han satt och halkade sig ut och tog i orden. Han pratade om ett liv utan bekymmer, om en väg utan slit som nu kunde öppna sig. Så de skulle göra allt för mig, och att allt skulle ordna sig. Han var färdigt och glad för mig. Jag har inte skulle göra.